22:12 bestem med derivatans definition f av f prim 4 om, ska vi titta, a först nu då, så har vi a, har vi f av x är lika med 5x är därmed 3. Så f prim 4 skulle vara limes av f av 4 därmed h, så därmed f av 4 dividerat med h närmar sig 0. Ska vi ha f av 4 först? Så har vi 5 multiplicerat med 4 och därmed 3, det är 23. Och sen har vi f av 4 och därmed h, så har vi 5 multiplicerat med 4 och därmed h, i parentes, och därmed 3. Så har vi multiplicerat in, vi har 20 och därmed 5h och därmed 3. Så att det blir 23 och därmed 5h. Så tar vi kvoten då. Så f av 4 är därmed h. Dividerat, ja, så tar vi f av 4. Dividerat med h. Så får vi 23 är därmed 5h. Så tar vi här med 23. Dividerat med h. Så är det 5h. Det här är 0. Dividerat med h. Så får jag 5. Så f prim 4 är lika med limes av 5 när h närmar sig 0, så det blir 5. Då tar vi b, ser en f prim 4 fortfarande när f av x är lika med 30. Så har vi f prim 4 enligt definitionen, så limes f av, vad heter den då, 4 och därmed h, så tar vi f av 4 dividerat med h när h närmar sig 0. Så har vi nu då f av 4, då har vi 30. Därför vi har ingen x. Så f av 4 är därmed h. Det är fortfarande 30. Därför vi har ingen x som sagt. Så att vi har limes av f av 4, det är 30. 30 där, dividerat med h. När h närmar sig 0. Så har vi 0. H närmar sig 0. Ser ni att vi har exponent. En exponent, vad säger jag? Täljer en som är noll. Jag hade lektion med exponent potenslagar. Så det är därför att den är kvar i min hjärna. Då är det noll. Som ni ser här nu. Så det spelar ingen roll vad det är h. H är inte exakt noll. Det närmar sig noll. Så ett tal med noll dividerat med ett tal är det noll. Så f prim av 4 är 0. Och då kan vi konstatera derivatan av en konstant är 0.